och alltså jag vet det här, jag vill knappt spela in det här avsnittet. Det här är det värsta. Alltså två helt olika säsonger. Första halvan, det här är helt otroligt, så konkurrerade vi om de absolut bästa placeringarna i ligan. Och sen hände någonting när jag kom hem från Italien. Och helt plötsligt så höll vi på att åka ur. Och jag ska vara helt ärlig, vi var i en sån svacka så jag har aldrig sett något liknande. Det var som att alla i laget hade glömt att spela fotboll, hur man gör det. Och jag bara spelade vidare för att det, jag hade panik. Jag hade panik på riktigt och jag kommer inte gå igenom matcherna i helhet. Vi har spelat hela säsongen, resten av säsongen fram till sista matchen bara för att fanns ingen mening. Fanns ingen mening att visa de här matcherna. För att det var katastrofalt. Inte bara att vi liksom drog på så ofantligt mycket avstängningar, röda kort och stolpträffar, ribbträffar, så spelade vi bara också ordentligt, ordentligt dåligt. Så att jag tänkte att jag vill bara bli av med den här säsongen. Ha en riktigt intensiv, noga off-season och sen komma tillbaka nästa säsong. Men såklart jag vill visa sista matchen på säsongen. Jag har försökt vara väldigt konsekvent med mina taktiker, att jag inte ändrar för mycket. Jag fick en kommentar, jag vet, jag vill inte ändra, men när det ser riktigt, riktigt dåligt ut så kan jag inte bara fortsätta titta på en taktik. Så att jag har ändrat. Först gick jag till en 4-3-3, jag tänkte bara att nu går vi tillbaka till basics, inga instruktioner i stort sett, och sen bara försök liksom spela okej. Och det är där ni ser, det blev 0-0 mot Degerfors. Och då tänkte jag, okej, det ser okej ut. Vi skapade ett lägen, vi hade kunnat vinna den matchen om vi tittar här. Så hade vi kunnat vinna den, vi hade bättre XG. Great! Så jag tänkte jag fortsätter med den. Och sen blev det 2-0 förlust mot Brommapurken och sen 4-1 mot Landskrona. Och då kände jag, nej, det går inte där heller. Jag fortsatte in i Skövde-matchen. Och alltså denna matchen. Alltså, när vi äntligen vann efter typ 12-13 matcher utan en vinst. Och ja, ni ser vad det här är för otrolig match. Emil Toth Wikström. Alltså jag kan till och med visa nyckelhöjdpunkterna i denna matchen. För att det var... ja, det var bland det otroligaste, värsta jag har varit med om. Och alltså, det hade kunnat gå åt vilket håll som helst. Men vi har varit så dåliga defensivt. Här ser ni Skövde i 8:e minuten. En frispark från djupt. In till ingen, det nickas bort. Men vårt försvar, det har varit så dåligt. Och ja, Toth Wikström får vara helt fri i straffområdet och straffa oss därför. Vi skapade lite lägen, jag tyckte vi spelade helt okej. Skövde var ett lag som vi var tvungna att slå, kändes som. Och jag vet inte om det är nu. Jo, här kvitterar vi via Abdiakim Ali, som tyvärr inte har varit så jättebra. Men det är han, det är den enda som gör mål i vårt lag. Så jag kan inte säga att han har varit för dålig. Men det här är så tur. Alltså jag vet inte vad det är målvakt gör. Men vi gjorde 1-1. Jag var så himla glad. Nästa höjdpunkt så tror jag det är deras röda kort. Jätteonödigt av Duranic. Och jag var så glad. Tänkte ett rött. Perfekt. Och jag tror att det här är ett läge för oss. Faktiskt. Eller nej, det kanske till och med är Skövde. Vi var det bättre laget efter utvisningen, 100%. Vi gick till den här lite mer med offensiva mittfältare, eller jag har inte visat den taktiken än. Men Vidén till Abdiakim Ali som chippade i ribban. Såklart han gjorde! Och sen direkt efter, i stort sett direkt efter denna highlighten, Vidén hade varit inne 3 minuter på planen. Vår lagkapten tar drött. Jag tänkte, ja det är väl typiskt. Vi fortsatte vara ganska bra. Skapade några lägen. Inte några sådana här superlägen. Men sen i 92 minuten. Jag var så uppgiven. Jag trodde att vi skulle kunna vinna den här matchen. Och sen rann tiden iväg. Men vem annars? Om inte Abdiakim Ali. Sprinta förbi försvararna och placera in bollen förbi målvakten. Matchen var inte slut där. Matchen var inte slut där. För efter avspark, precis efter avspark, så hände det här, vilket det är så otroligt. Jag visste inte vad det var för match. Det var så katastrof. Hawaii-fotboll.
fotboll. Först trodde jag, ja, vi ska göra 3-1. Nej, de får tillbaka den. Vad händer här då? Långboll till Jusic. De får tillbaka den och Vendin Thomasson drar på sig sitt andra gula. Och helt plötsligt är vi 9 man på planen. Och Skövde, de öste på så otroligt mycket. Och jag... Det gick ju typ över, det var 4 minuter till tilläggstid. Och domaren spelade över till 96. Och jag bara, jag satt och bara skrek bara, blås! Blås! Blås av matchen! Men såklart de skulle liksom bara pusha på. Men till slut så vann vi matchen. Och det är den enda matchen vi har vunnit sedan i juni. Nej, maj till och med. Ännu värre. Nej, i juni. Ja, exakt. En av matchen vi har vunnit sedan juni. Och ja, det har varit katastrof. Jag vill också bara direkt efter Vasalunds tänker jag, ja, nu ska vi väl komma igång och visa att vi är på gång i slutet av säsongen. Carlos Varela drar på sig ett gult efter 2 minuter. Och sen vill jag visa deras, jag vill visa deras mål. Det är deras första mål, måste jag bara visa. Alltså jag har aldrig sett något liknande. Jag har sett många målvaktstabbar, men jag har inte sett den här målvaktstabben. När det studsar över. Och Jamal såklart får förra spelare gjorde mål. Efter det, 2 minuter senare. Och ja, vi började bra i den här matchen. Det är det jag tycker är nästan roligast. Alltså man får nästan bara skratta åt det. Vi började bra i matchen. Och sen, först detta i 20:e. 22:a, Carlos Varela drar på sig sitt andra gula kort i matchen. Blir utvisad. Och sen får de straff typ 10 minuter senare. Så att inom loppet på typ 10 minuter en kvart så studsade bollen över vår målvakt som missade bollen helt och hållet. Vi fick en utvisning och orsakade straff. Så att matchen var ju över innan det började. Och det här var mot Vasalunds som låg näst sist i ligan. Och sen mötte vi senast nu Mjällby på hemmaplan. Mjällby så var faktiskt ett de ligger etta i ligan. Så jag förväntade mig inte mycket. Men vi spelade den här 4-2-3-1 smal formation. Och jag tyckte vi var det bättre laget. Vi hade med bollinnehav, bättre XG, fler skott på mål, fler skott överlag. Och ja, på en annan dag hade vi kunnat få med oss i alla fall ett poäng mot top of the league. Så att lite positivare. Men nej, jag måste ha en riktigt bra försäsong. Jag kommer ta tillbaka dem så tidigt som möjligt. Jag tror det är 12 veckor innan säsongen startar. Och bara liksom nöta specialiteter som jag... För vi måste höja oss. Jag trodde verkligen att den här säsongen skulle bli något bättre. Det har den inte blivit. Inte i närheten. Den har blivit raka motsatsen till något bra. Den har faktiskt blivit ganska katastrofal. Jag tror vi kommer bli bra med Roberto Vångal som har varit jättedålig den här säsongen om jag ska vara helt ärlig. Eller han har höjt sig lite på sista tiden. Men eftersom de har de här i kontrakten att de har ju friköpsklausul på 190 000 så tror jag både Vångal och Leandro kommer gå. Det är ju ganska bra klubbar i Allsvenskan som är intresserade. Malmö, Hammarby, AIK. Jag tror de bara kommer lösa kontraktet och jag skulle inte bli förvånad om Filip Andersson som har varit den bästa av våra utländska importer. Jag tror han kommer gå också. Jag tror han har någonting i sitt kontrakt. Okej, han har ingen. Det är jag jätteglad för. För han har börjat komma igång. Förhoppningsvis kan vi kunna lämna honom på en ja, han kan grunderna i svenska nu. Men vi har ju inte kunnat skicka honom på en språkutbildning än. För att vi har inte pengarna. Vilket låter, det är någonting jag aldrig har hört. Jag har aldrig inte kunnat skicka dem på utbildning. Men vi kommer gå in med någonting i stil med det här laget. Jusic, Vångal som inte har spelat allt bra tillsammans. Inga har spelat bra tillsammans. Leandro, Vendin, Thomasson, Varela, Filippa Andersson på mitten. Svalhede, Farnberg, Kronvall, Bäckstrand och Abdi Akim Ali. Det är väldigt mycket standardroller. Offensiva mittfältare, understöd anfall. Innermittfältare på försvar, innermittfältare på understöd. Offensiva ytterbackar. Känner att jag behöver det i en sån här taktik. Jag kommer säga till dem också att behålla bredd. För jag vill verkligen att de ska slicka kanterna. Så att både Filippa Andersson och Varela kan ha alternativ där ute på kanten. När vi överbelastar mitten. Det är egentligen inga konstigheter. Vi försöker pressa in dem i mitten. För det är där vi har alla spelare. Varela kommer hålla sig kvar här. Andersson kommer pusha med upp. Vi har redan klarat oss kvar i ligan. Så att vi behöver inte oroa oss för någon nedflyttning. Jag vill bara se en okej insats. Jag kommer satsa allt jag kan på den här taktiken nu. Det har sett ändå bättre ut generellt sett. Det har sett bättre ut. Så att
inför nästa säsong kommer jag bygga laget runt det här. Jag vill ha en ny snabb anfallare, en ny sorts anfallare än vad Abdiakim Ali är. Jag vill ha bättre ytterbackar. Jag är inte så ledsen över om Leandro och Vongal sticker. De har höga löner och de presterar inte alls. Så att jag känner att jag har hittat någonting som jag ska försöka tro på. Även om det är inte så att vi har vunnit jättemånga matcher. Vi har bara vunnit en match. Men vi har inte riktigt spelarna för det här. Men här kommer Abdiakim Ali och det är en dunderräddning. Men det är bra spel i alla fall. Vi har första riktigt bra läget och där skulle jag ha suttit 100%. Men det är positivt. Bäckstrand har börjat otroligt bra. 7,5 ute på den här högra. Där gäller det ju, det är ju viktigast där att de har bra acceleration. Så att man kan komma förbi på kanterna. Den är mer centralt, kanske inte lika viktigt. Bäckstrand också en jättebra spelare som har, men tyvärr är han skadebenägen, så han har ju varit skadad i stort sett hela tiden. Här kommer Eskilstuna, tyvärr. Det känns som ett farligt läge. Hegdal ut till Valgersson som avancerar på högerkanten. Kan han få in den där bollen? Strand, Hegdal, Löfström. Jag tycker ändå vi gör det ganska bra. Kunde vi ha vunnit den där kanske. Och vi släpper in så mycket inlägg. Vi släpper in så mycket inlägg. Och det är offside, det är offside. Kanske konstigt för mig att skriva stoppa inlägg, men jag känner att vi har inte riktigt formationen till att försöka stoppa inlägg. Om det, if that makes sense. Vi har inte tillräckligt mycket spelare där ute. Så det är kanske bättre att vi fokuserar på att försvara oss från inläggen. I don't know. Vi har varit bra i matchen. Kronvall utmanar. Farnberg, kan han hitta till Abdiakim Ali? Nej, men Thomasson får bollen. Och Abdiakim Ali, som inte har sett ut som sig själv denna säsongen, tyvärr nickar utanför. Här kommer Eskilstuna. Bojang med en frispark in i mitten. Nickas bort av vår bästa presterande mittback de senaste säsongen. Och jag hyllar Daniel Andersson så mycket. Men sådana där skott måste han ta. Även han har varit skadebenägen denna säsongen. Och det är väl lite sådär, när det går dåligt så är det som att allting brakar loss. Och den där, vi ska väl vinna den. Och sen, ja det är ett bra skott, men jag tycker att målvakten ska ta den där bollen. Tänk uppmuntra laget. Se på statsen så tycker jag ändå inte att det ser så illa ut. Som sagt, vi vinner ju inte matcherna så det ser väl inte bra ut. Men ja, det kanske i alla fall någonting att bygga på till nästa säsong. Förhoppningsvis kunna få in spelare som passar lite bättre. Filippa Andersson på 6,1. Det är ingenting man älskar att se. Kan jag göra någonting ut med Filippa Andersson, in då med Tervonen istället? Och jag gissar på att Varela kommer bli utvisad innan matchen är slut. Här kommer Eskilstuna igen ute på vänsterkanten. Och det kom, och jag är så trött på Leandro som har 4 i markering. Alltså det är jobbigt att ha en högerback som inte kan markera. Och nu spelar Abdiakim Ali på 5,9. Så jag får väl göra någonting. Jag kommer göra om honom till en bollmottagare. Be Bäckstrand att löpa mer i djupled tillsammans med Kronvall. Se om vi kan komma in bakom deras backlinje. Höja tempot lite. Eller nej, jag kommer bara gå upp på kontrollerat faktiskt. Och så höjs tempot lite automatiskt. Axelsson får fortsätta som central mittfältare. Kanske ändras lite roller till nästa säsong. Försöker få in lite mer avancerade roller. Kanske löpstark mittfältare bredvid vår inmittfältare på försvar. Inte självklart vad vi kommer göra. Men någonting behöver vi göra. Så jag vill ha en ordentlig rensning av truppen. Åh, det kan inte vara närmare! Det kan inte vara närmare än det där. Vi har bättre XG än dem. Bollinavet är åt helskotta. Men det kan inte bli närmare än så. Jag tror vi kommer spela kontrollerat. I alla fall på hemmaplan. Eventuellt att vi har 2 olika variationer på taktiken. Beroende på om vi spelar hemma eller borta. Så vi spelar mycket bättre på hemmaplan. Så jag blir lite mer bekväm att spela ett kontrollerat spel. Kan vi vinna den där Jusic? Är det ett läge på gång, Leandro? Bäckstrand som har varit bra i matchen blockeras och det var väl läget eventuellt. Eller ska vi skapa någonting? Leandro, det är så... Snälla Hammarby, fräls oss och ta den här idioten till region. Vi gör det inte lätt för oss, det gör vi absolut inte. Ja, den här matchen spelar inga roll. Kommer sluta på en 11:e plats. Jag får vara nöjd med det. Efter omständigheterna, efter avslutning, så ska vi vara väldigt glada för vår goda form i början av säsongen.
Ni kanske undrar varför jag skulle väl ha fortsatt med den taktiken vi höll på med. Det funkade väl ganska bra. Jag skulle inte ha bytt och hållit på. Men man lever och man lär. Vi förlorar matchen med 1-0. Som sagt, vi är där vi är. Vi är där vi är. Vi klarar oss kvar i ligan. Vi får 9 miljoner. Vi är fortfarande minus i bankbalansen. Men förhoppningsvis blir vi av med Leandro och Vångal som har otroligt höga löner för den här nivån. Han tjänar 50 000 i månaden. Det där måste vi bli av med. Och ja, men jag får lära mig 70 000 på Roberto Vångal också. Det är illa. Jag trodde de skulle vara mycket bättre. Jusic är önskad av Norrby. Jag kommer absolut försöka ha kvar Jusic. En riktig trotjänare för oss som har varit i Sleipnis 5 säsonger nu. Och ja, när alla andra mittbackar har varit dåliga så tycker jag ändå Jusic har varit bra. Jag kommer försöka både Vångal och Carlos Varela, som jag också tror skulle kunna sticka. Jag har en utköpsklausul på 100 000. Jag hade inte blivit ledsen. De har för höga löner. De spelar absolut inte tillräckligt bra. Men han är 1,79 och Vångal är 1,84. De är inte riktigt tillräckligt långa för att spela mittbacka. Jusic, jag tror det är anledningen till att han är bra. Han har bra spänst och han är lång. Sen har han såklart vissa bra stats. Han är bra fysiskt. Fysiskt stor mittbacka. Det är de jag vill fokusera på. Men ja, säsongen är i alla fall slut. Vi gick vidare i Svenska Cupen. Det kan jag väl visa i alla fall. Vi mötte Österåker, vann med 2-1. Så det var inte jätteövertygande. Ja, jag känner verkligen att jag måste ha en bra försäsong. Vi kommer ha en budget på 975 000 i månaden. Vi kommer inte gå i närheten av den. Eller jo, vi är redan över den. Men vi kommer förhoppningsvis som sagt bli av med Vångal och Leandro och eventuellt Varela. Jag vill fokusera lite mer inhemskt istället för att bara splash the cash. Så tack att ni har tittat. Jag hoppas ni har tyckt om det. Ett litet annorlunda avsnitt. Jag kände att det finns ingen mening att dra ut på den här säsongen, utan jag får det gjort. Och nu kommer jag kötta som bara den med IK Sleipner. Så lovar jag att det kommer ett avsnitt med nya säsongen någon gång i helgen. Jag hoppas att ni har haft det bra. Vi är så nära 1000 nu. Det är 75 prenumeranter ifrån 1000. Så om du inte har prenumererat, vad väntar du på? Vad väntar du på? Bara gör det. Gör det nu. Prenumerera. Och gör mig glad. Och gilla gärna videon. 30 likes. Jag kommer inte ge någonting för det. Utan bara ett stort tack om vi når 30 likes. Så hoppas att ni tycker om nya thumbnailen också som jag har skapat. Jag tycker den. I think it pops. Men tack för att ni har tittat. Ha det jättefint. Tack för mig.